Självklart ska ni komma upp och kolla på världscupsfinalen i Åre. Vi har haft en troligtvis en väldigt bra säsong bakom oss. Vi har åkt OS och presterat väldigt bra. Och så kommer vi hela världscupen, de bästa åkarna i världen kommer upp och ska avsluta säsongen i Åre. Varför inte komma och kolla? Jag hoppas verkligen ni kommer till Åre på världscupfinalen. Det kommer vara skidåkning i världsklass och vi och jag behöver ert stöd där. Så kom dit och lyft oss fram till bra resultat.